Skal vi titta på det sista, tror jag. Eller nej. Nästa nu då. Har vi beräknat f av 4,01 minus f av 4. Så vi börjar med f av 4,01. Vi har den här, så har vi 4,01 upphöjt till 2. Då har vi 4,01 upphöjt till 2. Så får vi 16,08. 16,0801. Och den andra är ju f av 4. Här är 4 upphöjt till 2 är lika med 16. Så vi skulle ju beräkna det. Hur fick man den här? Det är ju 4,01 minus 4. Så du har två punkter egentligen. Du har 4,01. Eller 4 börjar vi med 4 först. Nej, det går bra också. Då har vi 16,0801. Hoppas jag har skrivit den. Och den andra är 4 och sen har vi 16. Två punkter. När man två punkter så får man skillnaden mellan y. Det här är ju vår y. Och det här är vår x. Vad räknar man då? Då räknar man k-värde. Alltså y sub 2 minus y sub 1 genom x sub 2 minus x sub 1. Okej? Okay. Y sub 2 är ju 16,0801 minus 16 dividerat med 4,01 minus 4. Så får vi 0,0801 dividerat med 0,01. Vi flyttar kommatecken där. Och det ska vara 8,01. Det är vårt k-värde. Och då gengeometrisk tolkning av det du beräknar i A. Alltså det här är k-värde som vi räknade.